kan spridas över Europa igen och de kommande generationerna kommer att hålla oss alla ansvariga. Tack för ikväll. Det är en bra start på dagen. Jag får in med det jag behöver. Avstressande. Det är ingen morgonhets längre. Jag kommer upp i tid. Och sen är jag med att äta frukost också. Nyhetsmorgon. En bra start på dagen.